Fan gör du? Jag ska på arbetsintervju. I badring? Så jag tänkte, det är alltid skönt att samla på sig vatten eller runt magen så att det fastnar i naveln och gör rent där inne. Kill grej. Vad var det? En dålig mage bara. Du vet, soppa och broccoli. Kan du flytta på dig? Jag ska iväg igen. Ja, men dörren är här. Det är bara att åka. Jag måste kissa först. Jaha, nej men är det inte bättre att ta våtservetten i bilen? Typ, kan du flytta på dig, ditt nakna helvete? Ja. Glo och stänga dörren. Ja, det är bara. Intervjun då, hjärtkärna. Ses ikväll. Och vem är du? Ja, jag är... brevbäraren. Jaha. Har ni två... badat. Tvål. Kerstin! Känner du brevbäraren? Aldrig sett förut. Men Kerstin, det är jag. Alejandro. Får ni ursäkta oss? Vi har en del att prata om här. Jaha. Vänta. Skulle jag kunna få åka med dig, eller? Ja. Men det kostar en badanka.